God morgon alla fina. God morgon. Alltså nu är det verkligen morgon. Gud, ni hör ju min röst. Alltså jag låter alltid så här sjuk när jag vaknar på morgonen. Ja. Vi ska göra en vlogg idag för att det var så himla länge sedan vi gjorde en vlogg. Och vi tänkte faktiskt göra en annan vlogg, men det blev inte alls som vi hade tänkt. Vi tänker att vi tar det lite senare i den här vloggen. Idag ska vi i alla fall börja flytta över lite grejer. Exakt, vi ska alltså flytta de stora sakerna nu till vår nya lägenhet. Ja, men det får ni tyvärr inte se i den här vloggen, för att vi har ju lovat er att göra en flyttvlogg. Och vilket betyder att vi kommer få spela in två stycken videos samtidigt idag. Så att vi kommer inte ta med någonting av alltså själva flytten i den här vloggen, utan ni kanske får se lägenheten och sånt där, så att det blir lite enskilt liksom. Ja, vi har ju lite planerat för den här vloggen. Vissa lägenheter, vi har en annan grej vi kanske ska göra. Vi får se. Ja, det är ju svårt när man spelar in två videor samtidigt, men vi hinner verkligen inte spela in. Vi kommer också spela in lite en annan dag på den här flyttvloggen, men vi vill ju liksom ha så mycket material som möjligt så att det blir kul att titta på, så därför måste vi multitaska helt enkelt och spela in två samtidigt. Och sådär. Mm. Och det är jättekonstigt just nu, men det är för att klockan är liksom 6:15 och ja, det är jättemörkt ute. Ja, det är jättemörkt ute och vi har taklampan tänd, alltså, och vi vaknar supertidigt. Jag vaknar supertidigt. Ja, jag sover 5 timmar i natt. Jag vaknar vid 5, så att jag är jättetrött redan. Oj. Och ja, men det är så alltid med mig. Jag har jättesvårt att sova när jag ska göra grejer, och det är jättejobbigt, för att när man verkligen måste sova, då kan jag inte sova. Så att nu är jag redan trött och klockan är liksom 7, och nu ska vi liksom bara köra igång och packa och så här, så att ja, fy fan, ja. Vi får se hur det går. Det är lite stressigt att packa, men vi i alla fall tänkte att vi ska göra lite olika dagar typ att packa, för att det blir lite för mycket att packa allting och flytta samma dag, tycker vi. Ja. Men jag tänker att ni får hänga med lite, ja, men lite smått och sådär nu idag, så får vi väl se vad som, ja, men vad som händer helt enkelt. Ja. Vi ska försöka filma så mycket vi kan och sådär. Och ja, vi får helt enkelt se. Alltså mitt hår är verkligen kaosigt, så jag ska in och duscha och tvätta håret sen innan vi börjar flytta helt enkelt. Exakt, och nu ska vi berätta också att vi har fått nycklarna till vår nya lägenhet. Vi var faktiskt där och pratade med fastighetsskötaren, och så fick vi nycklarna till lägenheten. Och ja. Ja, och grejen att vi skulle ju filma eller göra en vlogg igår, men det blev ju helt åt helskotta. Alltså Viktor är inte bra på att liksom strukturera saker, och jag blir, alltså vi rök verkligen ihop igår och sådär. För jag blir stressad. Alltså han tror att vi ska, ja, jag vet inte. Men jag ordnade så att vi fick nycklarna snabbt och enkelt. Och nej, det duger nej, inte. Nej, för att vi fick springa till platsen i princip, och så kommer för sent, och jag hatar att komma för sent. Jag är en sån som alltid går ut i tid, och jag planerar verkligen dagarna. Speciellt om man ska göra någonting så planerar jag mycket. Men att Viktor säger, jag kommer om en halvtimme, när det i princip tar en timme att gå till den platsen vi skulle till. Jag bara, men hur fan ska vi hinna det? Så vi kom sent, jag skämde ut mig. Alltså jag skäms ju när man kommer sent, det är det värsta jag vet. Så jag skämde som tusan, så att det blev inte alls en vlogg igår. Så vi tänker att vi kör den idag, som att vi ville visa er lägenheten och sådär. Och det är lite roligt att visa när man är lite gladare, för vi var inte glada på varandra igår. Och så är det ju ett förhållande, man kan inte alltid vara liksom vänner och sådär. Nej. Och men vi tänkte bara att vi skulle liksom berätta det, att vi har fått nycklarna igår i alla fall. Och nu i alla fall så kommer vi att lägga upp en röstning på våran Instagram. En daglig, alltså varje fredag har vi den här röstningen, att ni får bestämma vilken video ni vill se nästa lördag. Så det ska vi göra den här idag. Ja, men exakt, vi tycker att det är jättekul att göra det. Och det är så kul att så många uppskattar det också. Så att vi fortsätter helt enkelt med det. Och men det känns himla kul och sådär. Och det är ju, ska jag vara ärlig, så är det lite svårt nu när vi är mitt uppe i ett flyttkaos att komma på idéer och sådär. För att vi har liksom typ som, ja, med två hem. Vi har inget riktigt hem, utan vi har ett hem där och ett hem här. Vilket gör att det är svårt att filma. Vi gör verkligen vårt bästa att, ja, men att få roliga förslag och sådär. Men det kommer bli så mycket bättre sen när vi har flyttat. Ja, verkligen. Så att nu längtar vi. Så vi tänkte väl göra lite sånt och sådär. Och ja, vi har ju ganska mycket planer idag. Jag känner mig lite stressad. Jag stressar upp mig jämt. Ja. Jämt och ständigt. Du är jämt stressad. Ja, jag är jämt stressad. Och idag har vi verkligen knappt någon tid, känns det som. För att vi har så mycket att göra, och ni ska få se vad vi ska göra. Men det är liksom, och sen spela in två videos på det. Det är också jag är lugn som en filbunke. Det är bara så här, lugnt, lugnt, lugnt. Annars. Ja, men vi får se vad som händer härnäst. Som sagt, då ska vi lägga ut det där. Så får vi väl se. Ja. Ja.
Alltså wow vad jag är röd i ansiktet. Jag har nyss duschat och smort in mitt ansikte. Det är så himla skönt att göra efter man har tvättat det. Ja men ja, det har jag ingen aning om. Nej, men alltså förlåt för att det är super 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 kast ljus. Men alltså det är som vanligt. Alltså nu har det regnat typ så här en vecka. Och vi kan tyvärr inte göra någonting åt det. För att det blir för liksom stressigt och för bökt att gå runt med studielamporna. Och ja, alltså det kommer bli mycket, mycket bättre med ljuset och allting när vi har flyttat. Så jag hoppas att ni tycker att det är kul ändå att följa med, fast det är kast. Ja, det är lite, nu är det så här. Den här bloggen, alltså, det kommer bli så hattigt. Så att, alltså, det är kastljus, vi filmar, alltså. Men vi gör så gott vi kan i den lägenhet vi befinner oss i just nu. Jag hoppas att ni har i alla fall någon förståelse för det. Ja, och vi vill bara att ni ska få vara med. Och liksom, vi försöker vårt bästa med att hinna med och allting. Och det är svårt, det är jättesvårt. Men det är också kul, det är därför vi vloggar. Men vi tänker så att vi ska visa upp lägenheten nu. Ja. Så nu får ni se hur vi har levt i ungefär 3 månader. Och jag håller på att få... Alltså jag håller på att bli galen. Alltså jag älskar att ha space att röra mig på. När jag lagar mat vill jag ha space att röra mig på. När jag gör saker, alltså jag vill ha mycket utrymme. Jo men exakt, och jag får verkligen panik när man bor så här. Och nu ska ni verkligen få se hur vi har bott. Vi har ju, alltså jag skäms över att visa det här. Men jag känner att vi vill visa det här, ni får se hur vi bor. Och sen får vi se vad som händer. Vi har en hel del att göra innan vi börjar med flyttlasset. För att det är ju så, vi kommer ju dela upp som sagt. Ni kommer inte få se typ någonting av flyttningen i den här vloggen, utan det får ni vänta till en annan vlogg. Ja. Men det är i alla fall så att min faster och hennes sambo och min andra faster, så mina två fastrar, ska komma hit och köra lite grejer, hjälpa oss med lite större möbler, vilket känns, det känns så himla bra, för att vi funderar ju på att ta en flyttfirma först. Ja, men det blir ju lite för dyrt, 800 kronor timmen eller vad. Ja, och det är ingenting vi har direkt. Så att vi är så himla tacksamma, så det blir väl lite sånt som händer och sådär. Och men jag tycker vi kör igång och visar er den kaotiska lägenheten. Alltså jag skäms. Ja. Det är, ja, fy alltså. Då har vi kommit in till hallen. Här kommer vi in, alltså här är dörren då vi kommer in. Och så har vi, ja, hatthyllan ligger just nu på golvet. Vi har skoställ där och sånt. Och sen har vi alla grejer här som vi ska skänka då till Eriks hjälpen. Och grejen var att vi ringde ju dem för att de skulle hämta det, tänkte vi. Men de har ingen tid just nu. Så det är därför det är fullt med det här också. Men vi ska lämna iväg det i alla fall innan vi flyttar helt. Men det är ju kaos alltså. Ni ser det här utrymmet här. Här hallen. Kan man gå här då? Lite in. Ja. Och resten, alltså det är bara grejer som ska bort. Och det här, vi väntar bara som sagt på att det här ska bort. Exakt. Och vänder man sig om, så har vi sovrummet här. Den här mattan ska vi också ge bort. Den har vi tröttnat på. Men alltså, kolla på det här. Här är alltså vårt sovrum. Och vi har ju fullt med grejer. Allt det här ska ju vi ta med oss till lägenheten. Och sen här har vi ju, ja, som ni ser, fullt. Och även här har vi också verkligen så här fullt med saker som ska, ja men som ska till lägenheten. Så att den enda ytan vi har att gå på, om man går så här då, det är det här. Och som ni ser så är det ju inte alls mycket att gå på. Och det blir också så, tycker jag, att när man liksom bor så här, så blir att man skiter ju nästan i att, ja men städa så ofta som man gör, för att man pallar inte. Alltså det är helt meningslöst att städa när man inte ens kommer fram liksom. Nu tänker vi i alla fall att vi kommer in från hallen här, så kommer vi in i vardagsrummet. Här står vårat YouTube-bord. Och det bordet packar vi ihop just nu, det ska bort. Och sen har vi då, här har vi lite utrymme, här har vi det mesta utrymme faktiskt. Och så har vi min datorhörna där. Och så har vi soffa där, en halv soffa. Sen har vi också en halv soffa här. Och sen har vi våra sängbord som vi har gjort av med i en video. De står där. Och sen har vi då där Sofia sitter vid sin dator. Och sen har vi våra köksstolar i kartonger där borta. De är ihoppackade. Ja, så ni ser ju hur trångt vi bor. Och sen kommer vi till det värsta stället ever, och det är köket. Alltså där kan man knappt gå. Så jag tänker att vi vänder oss om. Och ursäkta, alltså kolla på det ljuset, det är inte okej. Men vi kan verkligen inte göra någonting åt det, så förlåt. Men kolla här. Här är alltså spisen och allting. Men, och sen tittar vi här. På riktigt nu, vi har liksom 2 cyklar i köket. Vi har våran säng, alltså massa grejer. Våra tavlor, våran skänk. Det här är alltså utrymmet vi har i köket. Och vi har levt så här i 3 månader. Och jag håller på att få panik. Alltså ni förstår ju om man bryter ihop. Ja, ni ser ju här hur, om man kollar här, alltså det är ju verkligen, det enda man ser är en stor säng. Ja.
Nu har ni fått sett hur vi har bott. Alltså vi har bott så här i 3 månader som sagt. Alltså det är inte konstigt att man bryter ihop när man, alltså man har ingenstans att röra sig på. Vi sitter nästan ihop hela dagarna, känns det som att. För vi kan inte gå någonstans på. Samtidigt som man kan inte träna hemma, man kan inte göra någonting. Nej, och det är också därför vi inte har spelat in och vloggar på senaste tiden heller. För att, ja men det så skäms man över hur det ser ut. Och sen så är det inte kul att spela in heller när man liksom inte kan röra sig. Det är inte fint, man är inte stolt över sitt hem. Och jag saknar verkligen att spela in en vanlig, hederlig, underbar vlogg. Så att det ska bli så skönt att kunna göra det sen när vi flyttar igen. Ja, och det ska bli så skönt att vi kan. Alltså vi kommer visa upp lägenheten, vi kommer vara stolta över det. Och vi kommer vara så glada och alltså, ja. Allting. Så det här kommer bli jättebra. Men nu måste vi faktiskt fortsätta. Vi funderar på att börja den andra vloggen nu. Eller den andra flyttvloggen. För att vi måste ju som sagt börja med en till flyttvlogg. Eller vi börjar med flyttvloggen. Ja. Så att vi får väl se vart vi är nästa gång vi uppdaterar. För att vi ska också till lägenheten. Så att det kanske blir nu vi har börjat packat lite och sånt där. Efter det så kanske vi hörs igen. Ja. Så nu är det några timmar senare faktiskt än vi hörde sist. Ja faktiskt. Då har vi har spelat in till flyttvloggen där vi har då rört runt grejerna i lägenheten. Så att vi har lite struktur och ordning när vi ska bära ut det flaket. Ja men exakt, men jag tänker att vi visar inte liksom er det, för det är inte så himla kul att men, titta på och sådär. Men nu, alltså vi har, klockan är 10:30, vi har inte hunnit till frukost. Jag börjar bli riktigt arg, för att jag blir arg när jag är hungrig. Monster! Ja, och samtidigt känner jag så att vi har inte tid, för att vi vill till lägenheten innan de här som ska hjälpa oss kommer hit. Och jag känner så här, vi får väl se om vi tar med oss någon digestivekex som vi sitter och äter där borta eller någonting. Vi får nog helt enkelt göra det så att vi hinner. Yes. Men i alla fall, vi tänkte i alla fall åka nu. Vi ska se vilken buss vi ska ta och sen åker vi. För vi får se om vi kanske filmar någonting på vägen och så där. Det beror på om det regnar eller inte. Ja, exakt. Men alltså det är lite tufft att spela in 2 videos samma dag samtidigt. Man blir lite så här snurrig, man vet inte vad man har filmat. Men jag hoppas att den här vloggen blir bra. Ja, men idag känns som en bra dag för mig. Jag är glad, jag är taggad, jag känner bara flytten kommer gå fint. Jag känner mig arg för jag är stressad. Och hungrig. Det är det enda jag tänker på. Nej, men vi gör så, vi tar med oss lite digestivekex och sen fikar vi i våra nya lägenhet helt enkelt. Yes. Så vi hörs kanske om en liten stund, men det gör vi ju. Ja. Som ni ser nu så har vi kommit till vår lägenhet och nu kommer det eka väldigt, väldigt mycket här. Ja, vi ber om ursäkt för det. Men vi kan inte göra någonting, för vi vill ju verkligen visa upp vår lägenhet för er innan. Alltså när den är tom och sådär, för att ni ska få se före och efter hur det blir helt enkelt. Ja, vi tänkte visa upp lägenheten i den här videon. Exakt, så att jag tycker att vi börjar med att gå till hallen så får ni se. Ja, vi börjar liksom från start, där man ska gå in. Ja, som sagt så är det här våran dörr då. Och vi tänker att vi stänger den här så att det inte hörs så himla mycket. Och, så. Alltså kan vi ta en sekund av att titta på den här? Alltså den är lila, alltså den är lila. Ett nyckelskåp som är lila. Och sen inuti så är den blå, alltså den här ska vi måla om svart. Ja, vi ska skruva ner den och måla den svart. Och hinner vi göra det idag tänkte vi faktiskt göra det idag. Men sen, alltså den här väggen, när man kommer in, den är ju lite förstörd som ni ser här. De ska måla om hela hallen nämligen. Ja, vi tänkte välja färgen vit. Ja, det är väldigt bra när man ska vlogga och sånt där. Ja. Och du kan väl gå dit. Nu får ni ursäkta också att det är mörkt, men vi har liksom inga lampor här och så. Vi kan bara guida in en liten skrubb. Och det här är ju sjukt bra när man har YouTube också, för då kan man ha i massa YouTube-material och sånt här inne. Stativer och men gud, den där vill inte jag uppe på väggen. Ja, men det var ju det jag frågade. Måste vi ha den på väggen? Nej, jag ska inte. Det här ska inte vara på väggen. Och du sa, ja men det är bäst att nej. Ha nej. Jo, du sa det. Jag har aldrig sagt nej. Du sa det nej, sluta. Jag frågade såhär, ska vi ha den här? Du bara, nej. Ja, men det kan vara bra att ha den. Nej, den där ska vi inte ha där. Den där får vi stoppa in i skrubben. Ja, på väggen.
Och sen har vi kommit till vårat kök. Vårat magnifika kök. Och det som är bra med det här, det är att det är ganska stort. Och det är ganska liten kyl och frys. Vi har mycket större. Men det här älskar Viktor. Ja, här kan man då ha en kaffebryggare, man kan ha mikron här eller något. Ja, men alltså så här, för att i vår andra lägenhet så har vi bara en skiva alltså. Ja, och det är väldigt jobbigt, så det här kommer bli skitbra verkligen. Sen har vi flera vägguttag här. Vi har liksom där, där och här. Ja, och som ni ser så är det mycket space också, så det gillar vi. Och vi har en mycket, mycket nere spis. Vår sån... Den som vi har nu är väldigt, väldigt gammal och det här är så här, ja men mycket, mycket bättre, vilket jag älskar. Och ugnen ser ju mycket fräschare ut. Ja, men vi tänker att vi visar lite snabbt nu, sen visar vi rummen i helhet. Alltså det är svårt att visa liksom så här tycker jag. Ja. När vi har såna här kameror, men vi fortsätter. Sen kommer vi to the master bedroom. Ja. Och här är då vårat sovrum. Och det är också ganska stort, men mycket förvaring, vilket vi verkligen uppskattar. Exakt, det är hyllplan upp till och sen är det tre olika typer av garderober. Och det behöver vi verkligen. Tapeterna är dock lite fula. Ja, men vi får se om vi får tapetsera eller måla om. Om vi får det så kommer vi göra det helt enkelt. Ja. Då kommer vi nog ha alla tapeter vita. Ja. Sen kommer vi till... Det absolut roligaste, något, det är toaletten och här, alltså ni vet ju hur en toalett ser ut. Ni får bara se lite snabbt, det är en dusch och sen är det ett litet utrymme här. Och ja, alltså det är helt okej ändå tycker jag. Den där ska ner, den är skitful. Ja. Och den där för den delen. Här är vi. Ja. Sen har vi då städskrubb. Hur bra som helst, den här var också väldigt stor med jämfört med den vi har nu. Ja, så här kommer vi ha plats med allting. Ja, och sen har vi en lucka där. Ja. Och nu kommer vi till vardagsrummet. Och här har vi, och det, alltså skillnaden med våran vardagsrum och det här vardagsrummet, det är att vi har en balkong. Ja, och det är ju hur fantastiskt som helst att ha den här balkongen. Alltså kolla på den här, vi har tänkt att göra en vlogg sen, en video i vår där vi fixar till balkongen. Ja. Och gör en fin och sådär, så vi kommer inte göra någonting med balkongen nu, men håll ut, vi kommer göra någonting i vår om vi får. Exakt, alltså jag är så nöjd med den här lägenheten. Ja, jag med, och sen som ni ser så är det ganska rymligt, dock är ju tapeterna lite så här. Så vi hoppas på att vi får göra om dem kanske sen, om det kanske också blir i så fall till hösten när vi har kommit in lite mer i det här så att säga. Ja. Nu har vi visat upp lägenheten och alltså, jag är så himla nöjd, fast det är lite så här små fel och lite sådär, så är jag ändå riktigt, riktigt nöjd. Ja, men jag är också nöjd, alltså det här är en stor förbättring från vår lägenhet vi har nu. Ja, och sen är det ju så att möblerna gör ju oftast allting, så att så länge man har fina möbler och sådär så är det ingen fara och jag tror det kommer bli sjukt, sjukt, sjukt bra. Och sen alla våra tavlor, alltså jag tror inte ni förstår hur pepp vi är på att få visa er hur det blir sen och... Alltså tänk att vi har tavlor med fotografier vi själva har tagit alltså, och så har på väggarna, så ni kommer älska att få hänga med i det. Ja, det kommer bli så sjukt kul, men nu, och jag är så imponerad för att vi hann faktiskt hit och de har inte hört av sig än, så att nu ska vi gå ner i källaren och sätta på vårt hänglås, för att vi behöver sätta på ett annat hänglås så att ingen snor vårt förråd. Ja. Jag tänker att ni får hänga med på det, kanske inte jättekul, men vi tycker om att ha med er liksom. Ja. Okej, en sak vi ska visa innan vi går, alltså... Förlåt, men jag tyckte att jag hade skabbig sån här, men vad fan är det här? Alltså vad har de gjort? Alltså varför inte köpa en ny istället för bara, men de tejpar det här som de jävla MacGyver och försöker få det att fungera. Och det som är sjukt också, det är att det accepteras att det är så. Jag menar, det sägs ju att allt som, det som inte kan lagas med silvertejp kan inte lagas, men alltså det här är ju skandal. Så att den här ryker när vi får pengar och köper en ny. Ja. Alltså det här, i den här vloggen så är mitt hår kaos gånger tusen, men det får ni leva med för att jag är så svettig och det blir så när man flyttar. Exakt, man kan inte vara fin när man flyttar, man kan inte tänka hela tiden på hur fin man ska vara och sånt. Nej. Nej. Så att
Men nu i alla fall har vi tagit fram skruvmejseln och lite grejer. Precis, för vi tänkte, de som ska hjälpa oss är på väg nu och vi har lite så här dödtid. Så att det är ju jättemycket krokar och skruvar och spikar i väggarna. Ja. Så vi tänkte att vi börjar med att ta bort lite av, eller alla de då om vi hinner, för att bara kunna flytta in sen, för det är så skönt. Och sen även om vi hinner ska vi måla det här lilla skåpet då, nyckelskåpet. Men jag tror vi får göra det hemma faktiskt, för att det, ja, vi får se helt enkelt. Det ska ju också torka för 24 timmar. Jo men exakt, så det blir nog att vi gör det hemma. Men det här får ni i alla fall hänga med på. Ja. Kanske sen vi uppdaterade och vi börjar bli lite uttråkade, vi har ingenting att göra här. Nej, vi väntar och väntar och väntar, men alltså så är det, alltså, vi är här väldigt tidiga för att vi ska göra grejer. Men nu har vi inget att göra, så vi ska göra någonting som jag har längtat efter. Alltså jag förstår inte, vi ska gå till, de har ett ICA typ under oss, så vi ska gå dit och kolla. Alltså visst, det är spännande att se liksom vad de har, men alltså han är pepp och jag är så här, jag tycker det är pinsamt att gå dit om man inte handlar någonting. Man ska bara, tjena, vi bara se hur Ica ser ut. Vi måste kolla godiset, vi måste kolla glassen, vi måste kolla, ja men så att vi vet vad det finns. Ja, så vi får helt enkelt gå dit, vi får se om vi filmar, så ni vet hur det ser ut hos Ica, men vi får så sagt helt enkelt se när vi hörs nästa gång. Ja. Alltså den här vloggen så är jag alltså sjukt glad över mina frisyrer, något, alltså nu ser jag ut som jag vet inte vad, men det blir så när man flyttar och man är väldigt ofräsch. Ja, alltså vi har flyttat hela dagen och alltså svett har runnit, alltså jag har varit så jävla slut hela dagen. Ja, vi har varit ute nu sen typ, ja men 11 till typ 6 och vi har flyttat i kanske 3-4 timmar, så vi är helt slut och därför kommer vi avsluta den här vloggen nu, för att vi ska bara liksom fixa lite hemma eftersom att det är kaos här och sådär. Men ni har fått tänkt med i alla fall och sett lägenheten, hur den har varit, och sen kommer vi göra vlogg såklart när vi har inrett. Alltså vi kommer göra vloggar när vi inreder lägenheten, vi kommer göra vlogg när vi har inrett klart och alltså visa upp verkligen. Ja men exakt, så det kommer bli jättekul. Men tills hörs nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet, prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå! Hejdå!